där. Det är jag som är Fallamor. Bli inte rädd, jag är bara här på ett kort besök. Vet du, jag bodde i det här huset en gång i tiden. Och nu verkar det så som att du skulle behöva lite tips för gröntänk. Jag är här för att hjälpa. Vet du att vissa gamla beprövade konster kan vara svar på era nutida problem? Tro mig. På min tid fanns det inte 100 olika städmedel för alla olika ändamål, utan man använde det som bara fanns i skåpet. För fönstertvätt till exempel behöver du bara tidningspapper, några gamla trasor, ljummevatten och sen lite ättika som man kan blanda i vatten. Det har jag lagat själv förstås. Och om man vill ha lite lyx så kan man ta lite citron för god doft. Först ska vi tvätta fönstren med vattenblandningen och gamla trasor. Som trasor kan du använda gamla lakan eller slitna kläder. Spara, spara! Polerar du med gammal tidningspapper. Och när du är klar, så klart torkar du pappret och återvinner det. Gör så här, behöver du inte alls de där prylarna du höll i. Så här sparar du båda pengarna och huvudvärken från de där starka dofter. Jag kommer snart tillbaka och ger dig ännu fler knep. Adjö!